Min röda tråd genom livet är att utmana gränser. Både inom vetenskapen, men också hur människor ser på världen. Jag vill visa att vetenskapen, den är till för alla. Mitt namn är Eleonora Svanberg och jag växte upp i Linköping. Min mamma kom från Iran till Sverige och läste teknisk fysik. Och där träffade hon min pappa som är en norrländsk dataingenjör. Som ung var jag intresserad av både konst och naturvetenskap, så dagarna spenderade jag på en dansskola och kvällarna läste jag rymdböcker. Jag doktorerade här i Oxford och det är så häftigt att få jobba tillsammans med kanske världens smartaste människor. Jag liksom dagligen möter på Nobelpristagare i korridoren. Här bor jag och över gatan här är mitt college där jag hänger väldigt mycket med mina kompisar. Jag är mitt mellan matematikens och fysikens värld. Jag försöker att förena kvantmekanik med gravitation. Två teorier som inte riktigt passar ihop än, men båda behövs för att förklara det vi kallar för svarta hål. Ett svart hål kan skapas när en stjärna kollapsar. Och om jag ska försöka förklara vad ett svart hål är så kan vi använda oss av en duk. Om vi tänker oss nu att den här tennisbollen är ett svart hål och duken ska visa universums struktur. Miljön runt omkring böjs på grund av den starka gravitationen från det tunga svarta hålet. Den är så stark att inte ens ljus kan ta sig ifrån. Okej, att förklara min forskning tar ganska lång tid. Men i korta drag så använder jag primtal, matematikens byggstenar, för att utveckla metoder för att kunna förstå universums struktur. Make sense? Man kan säga att matematiker skapar verktyg för att förstå det osynliga, det abstrakta. Medan fysiker använder verktygen för att förstå det synliga, den fysikaliska verkligheten. Jag brinner för att fler unga ska hitta sin plats i naturvetenskapen. Till exempel har jag skrivit en bok. Och sen använder jag sociala medier där jag pratar om hur det är att forska. Hello, my name is Eleonora and I'm a mathematical physics student. Det här stipendiet är helt avgörande för mig att ta min forskning framåt. Och vem vet, kanske en dag kan jag kasta lite ljus över svarta hål.